Snigeln är tvåkönad, en så kallad hermafrodit. Och som alla hermafroditer förökar den sig genom att befrukta sig själv. Wow. Äggläggningen det är inte bra. Det är repris, Fredrik. Du såg ju samma dokumentär i lördags. Samma snigel, samma dammsugare. Långt ifrån alla. Ja, men vad vill du titta på då? Ja, men... Det här? Eller det här? Ja, eller det här? Jag kan se precis vad som helst utom två sniglar som... Polisen söker alltså efter Veronica Gustafsson som igår natt rymde från Säters rättspsykiatriska slutna avdelning. Veronica Gustafsson lider enligt uppgift av vanföreställningar och uppges vara farlig. Vid försvinnandet var Veronica iklädd vit morgonrock, innetofflor. Wow! Du kan kalla mig utanför för att jag inte gjorde som en annan gjorde men jag gjorde som en gjorde förr. Ursäkta om jag stör. Nu jobbar inte grannen ovanför men tänt ringer ju polisen varenda gång. Hon säger det är jag som stör. Hon säger det är jag som stör. Tänk om någon googlar på mig och så får man fram känd psykopat. Det är ingen som vill googla dig. Varför skulle man inte vilja googla mig? Är jag så ointressant eller? Det var droppen. Ja, jag tänker byta tillbaka till mitt flicknamn. Jansson? Rosén. Rosén? Ja, min gammel mormor heter faktiskt Rosén. Inte Gustafsson, det är ett svennebanan-namn. Men det är väl ingen svennebanan? Älskar du mig? Nej, men det är självklart. Nej, men jag tror inte. Säg det. Nej, men du kan ju inte se ut som att jag tvingar dig att säga det. Du måste ju se ut som att du menar det. Jag älskar dig. Om du älskar mig så byter vi efternamn. Och inget sånt där corny psykonamn. Nej, men det är ingen som förknippar dig med ett psyko på te bara för att vi har samma... Mamma, varför är det folk som ringer mig och undrar om du har rymt från psyket? Nu tycker jag att vi skickar efter blanketterna från myndigheterna. Och sen gör vi det tillsammans av kärlek. Där är du. Jag såg dig på nyheterna igår, Veronica Gustafsson. Jag tittar, där är du. Jag såg dig på tv. Jag förstår om du rymmer från psyket. Sjukhusmaten är äcklig. Det var en annan. Ja, du behöver inte förklara för mig. Jag har alltid haft en viss erotisk dragning till psykon. Felix mamma till exempel. Hon var en riktig kakadua. Hopp. Vad är det nu då? Ja, med skygglapparna för Gustafsson. Snart så har vi myggor stora som havstrutar i innerstan. Vad pratar du om? Global uppvärmning. Kyoto-protokollet måste efterlevas. Och det börjar här och nu, för nu har miljödepartementet. Från och med 1 februari 2012 ska sopsortering vara i enlighet med miljölagen kapitel 6, paragraf 18. Nu gäller det att segmentera, sortera och separera avfallet. Det tog frun att det här är Gröna Lund, här, färgglada lådor. Man kan kasta bollar här. Ja, vinna sockervadd och en syntetisk panda. När plätten har trillat ner så kan ni vara välkomna fram och bidra till en bättre miljö. Varsågod. Vad har vi här för någonting? Men vad är det här? Mjölkpaket? Ja. Va? Risifrutti? Överkokt pasta i en rättsvidrig trojka? Jag mår illa. Det är vanliga sopor och här är papper och här är glas. Det är inget att gnälla på. Låt nu undertecknat ta hand om det här så att det blir hantverksmässigt gjort. Det verkar för komplicerat för ett fruntimmer. För det har ju madan samma namn som den där token ifrån Säter. Ja, det gör ont att höra sanningen. Tjockis! Vakna, pappa. Jag kommer med matlådan. Var är min färdtjänst? Du ska ingenstans. Jag ska basta på centralbadet, har jag sagt. Det är ju idag som Tord kommer. Tord? Ja, din kusin från Göteborg. Han är ju stan nu för att begrava sin studentkompis. Han skulle få sova här en natt, sa du. Nej, jag har ingen kusin. Du har 32 stycken och Tord är en av dem. Inte Tord. Snälla, han är så tråkig. Han är högfärdig. Senil är han också. Men det hade ju så roligt för några år sedan. Det var ju hans bror. Han, vad heter han? Tord. Inte hans bror. Han har ingen bror och det är ju Tord som kommer. Kommer Tord? När då? Ja, runt 4. Men varför sa du inte att Tord skulle komma? Tord kommer och jag säger det nu. Kommer Tord nu? Men då får vi släppa in. Han ska inte stå där och vänta. Lilla. Han... Fredrik,
Det är ingen här. Han kommer klockan 4, pappa. Ja, ja, men om han tar med sig sin bror så öppnar jag inte. Cool. Vad är namnet? Titta på Stira. Tänk om du ringer polisen då? Det är ingen som vet vad du heter. Ja, hej, vi skulle hämta några handlingar från Skatteverket. Mm, har du legitimation? Varsågod. Tackar. Är det samma namn som... Ja! Jag är ett psyko! Och jag är farlig! Och jag är beväpnad! Jag hör gäster också! Som min syster. Men se till honom då! Du ska... Vad heter det? Veta hut. Och behålla dina sjuka antaganden för dig själv. Ursäkta, förlåt. Du har inte våra handlingar. Jaha, favoriter i pris. Oordning och arrogans i rakt nedstigande led. Få se. Men jag ska precis göra det där. Nej, det var den där pianofingaren ska fröken inte rota i kemiska produkter överhuvudtaget. Din familj kan inte se skillnad på en träslev och en rottingfotölj en gång. Vad har vi här? Här är vi färgat glas. Ska ligga där då. Och här är ofärgat. Jag får vila i frid på det här stället. Etiketterna då? Bara så att du vet så har kuverten de har klister i öppningen. Va? Har inte Madicken läxor att sköta? Eller har du tänkt en framtid på Statoil och sälja kalla ostkorvar? Upp och plugga nu istället för det här och tillrättavisa en vuxen karl. Jag tycker det var så fint när du stod upp för mig så där idag. Vadå? Det kändes som att du sa, jag älskar verkligen den här kvinnan. Folk ska inte anta en massa skit. Nej! Vadå? Nej, men det är Sara Olsson, värsta malgrodan från Enskede gymnasium. Ja, men Veronica! Shit, vad länge sen! Snygg Sara! Det var verkligen länge sen. Jag hörde en bekant där bygga på ICA och jag tänkte bara, vem kan det vara? Alltså, vem kan det vara? Och sen jag bara, Veronica! Ilsk som vanligt, fan vad kul! Ja, det här är Fredrik, det här är Sara Olsson. Silverkrona. Silverkrona? Ja. Jag hittade den där riddaren, ja. Gifte mig adligt, så nu bor vi på en herrgård i Bergshamra. Det är sant! Det är precis samma! Jag gifte mig också adligt. Men lägg av! Med den här choken, Fredrik Rosenstjärna, ja. Det var ju von Rosenstjärna först, men vi tog bort det. Vi sa bort med fonet, eller hur älskling? Ja, bort med fon ska bort. Rosenstjärna, då kanske ni brukar besöka Lambohovsätteri ibland. Släktens lilla pärla. Du, nej, vi föredrar hemmafrodit, Froda, i Dala Ljunga. Ja. Det är knappelbygden det här, så att... Ja, ja, vi kommer! Det var ett tvillingdöttrar som ropar så. Men det var trevligt att kräkas, eller råkas. Ja. Hej, tack, tack, tack. Hej, hej. Vad var det där? Ja, men vi ska ju ändå byta namn. Och då tänkte jag, det spelar väl ingen roll om vi tar någonting adligt. Jag heter ju Rosén. Och Rosén eller Rosenstjärna, det är väl sak samma. Du heter ju Jansson. Men nu är vi där igen. Vem är du? Jag är i alla fall upptagen. Så kan du komma tillbaka lite senare. Ja, ja, det är inga problem. Absolut. Är du Tord? Hej på dig du! Hej. Nej, men stå inte där. Kom in lite, ja. Tack, tack. Jaså. Ursäkta röran. Ja. Känns det som hemma? Ja, det känns som hemma. Jaha. Ja, då är den här till dig. Varför får jag den här? Den skulle jag ge till den som öppnade dörren, sa Maj-Britt. Men det var du som öppnade dörren. Jaha, tack ska du ha. Snorungar, det var det. Uppfostnad på internet. Kaffelatte och ris och frutti. Ingen som helst respekt för hedligt folk. Ja, som har kämpat sig upp från dynga och armod. Måsen finns inte mer. Du menar sumpen? Sumpen? Nej, den var god. Men måsen, han ska begravas imorgon. Ska måsen begravas imorgon? Du kände väl inte måsen? Nej, jag kände inte måsen. Jo, visst kände du måsen.
Han som körde sin T-Ford rakt in i Bertens ostbutik i Krylbo julen 51. Du satt där bak och käkade knäck. Ja, det minns jag. Jag satt där bak i alldeles knäck. Det var en varm sommar. Två dagar efter julafton. Vilken dag blir det nu? Det är midsommarafton. Jag satt där bak och blev kall om rumpan. Nej, masen. Rumpmasen? Ja, han åkte med huvudet in i sillbordet. Pingstafton 93. Och så fick han ligga kvar där i snön med 12 kilo ost över sig. Men sillen åt han upp. Men nu har kräftan tagit honom. Nej, sill. Masen älskade sill. Ja, men han var bäst på kaffe. Skål. Vi måste ha något gott i kaffet. Sådana där med grön marsipan och choklad tycker jag om. Dammsugare. Oh, ja, du, jag hämtar det nere hos... vad heter han? Min son. Min son heter han. Nu ska vi se efternamnsförslag. Det finns Rosenstjärna. Nej, men jag har ju sagt att vi kan inte ta ett adelsnamn hur som helst. Det står där. Det ska ha burus av fyra generationer i rakt nedstigande led. Jag känner mig som Rosenstjärna. Känner räcker inte. Du måste bevisa det på papper. Vad säger du nu då? Slaktforskning.se. Vad har slakt med det här att göra? Jävla idiot. Vad säger du? Min gammelmormor, hon hette Rosén och var gift Jansson. Men innan hon gifte sig Jansson så hade hon en relation med en Rickard Stern som var någon slags knäckt. Står det att de var gifta? Ja, men det står ju inte att de inte var gifta. I alla fall skitsamma. Jag ska bevisa allt det här för Patent- och registreringsverket. Jag skissar på ett släktträd. Men vet du vad det innebär? Att vi kommer överge Gustafsson, ett namn som vi har hetat i 200 år. Jag tycker Vera ska få avgöra det här. Vera! Kan du tänka dig att inte heta Gustafsson, ett namn som vår släkt har burit i mer än 200 år? Ja, det kan jag. Men om vi ska byta namn vill jag faktiskt heta någonting fränt. Som typ Maggio. Eller Cookie. Eller Gaga. Ska hon få tycka så ska jag också få tycka. Ja, vad tycker du vi ska byta till då? Gustafsson med Z. Eller Svensson med W. Eller ett S. Alla skriver ner sina förslag och så tar vi med oss dem till Patent- och registreringsverket. Men Rosenstjärna är prio 1. Nej, det farfar, vänta. Vem är ni? Cookie. Cookie. Jag vill ha dammsugare. Kod ska begravas idag. Han älskar dammsugare. Ett par stycken räcker. Vi har bara en. Ja, vi får suga i varsin ände. Flicka på dig, jag får snart besök. Vem är du? Jaha, nu har med egna ögon sett hur din far har ställt den här soppåsen bredvid miljöstationen. Fritt exponerad för fåglar och andra skadedjur. Jo, jag vet det, Herman. Och det är jag som sagt till honom om det, för det finns inget fack för sånt avfall som finns i påsen. Jag är dumma, så jag har hört sedan Jan Björklund öppna munnen om skolpolitiken. Titta här. Allt det här, det är papper. Använd vanligt bondförnuft. Ja, jag har kanske tänkt fel, men i tepåsen så finns det teblad, det finns papper och en metallklammer. Bokryggen, den är ihopbunden med lim. Och ser du? Här finns det en plastfilm. Så vi har alltså plast, vi har papper, kemiskt avfall, mat och metall. Har du inget jobb att söka? Va? Eller ska du stå här och vänta tills det blir fred i Mellanöstern? Vem är ni? Gottfried, vem är ni? Tord. Tord?
Vad roligt. Välkommen. Kliv på. Jag hör. Måsen ska begravas imorgon. Vad roligt. Jag ska bada bastu eftermiddag. Här, kliv på. Varsågod. Här. Ja, så, ja, vad kul. Vad roligt. Varsågod. Ja. Vilken våning bor du på? Va? Jag bor på fyran. Jag tror vi är framme. Varsågod. Ja, tack. Tack vad snällt. Oj, vad fint du har det här. Vilken dörr är det? Det står Gustafsson. Här ska du. Här. Jo då. Nej, jag har bott här länge. Vem är ni? Tord. Tord? Vad roligt. Jag hörde att du ska begravas imorgon. Masen. Gottfrid, välkommen. Vänta lite nu. Alltså med det där kan du visa att du är släkt med Jesus. Men jag behöver dokumentation. Och vad jag kan se finns inga belägg för Rosenstjärna. Ja, men det går bra med annat också. Vi kan tänka oss... Cookie också. Nej, det kan vi verkligen inte. Stålkrans. Stålkrans? Mm. Upptaget. Ja, men silverkrona. Nej, du. Lejonkrona. Guldkrona. Upptaget. Daga. Nope. Använd fantasin. Blank. Blanks. Black. Blatte. Nitegård. Upptaget. Lövengrip. Upptaget. Blackson. Blacks. Nej, vänta. Slakane. Nej, förresten. Av knorre. Ödligt. Ja, men knurre då. Ta knurre. Jag till nu då, Fredrik. Ja, Vänta. Jag har det. Prokten. Att inte följa lagar och paragrafer. Aktivt tillverka produkter som strider mot varenda kapitel i miljöstadgan. Och de här jävla dockögonen. Kombinera glas med gummi. Jävla dumt. Tack alla. Framförallt mina bästa vänner Desiree Petersén och Birgitta Levin. För att ni har kommit hit för att förgylla den här dagen. Det vi vill dela med er är att ni står inför familjen Fredrik, Vera och Veronica Prokten! Med apostrof. Gustafsson är död. Länge lever familjen Prokten! Ja, med apostrof, det är Fredriks idé. Ja, det kom till mig liksom bara. Ja, och ja, för att visa hur stolt jag är och hur mycket jag älskar dig, gumman, så ja, har jag på rekordtid lyckats trycka upp den här. Och visitkort, 150 stycken, i crystal lime med frostad framsida här. Så. Och en dörrmatta kommer så småningom med namnet Prokten på. 7000 kostar kalaset, men vadå, en Prokten snålar inte. Älskling jag! Skål alla! Skål. Ja, jag har varit med om mycket. Men nu är jag nödvändig att informera dig som ordförande i styrelsen. Detta som jag håller i min hand, ja, det är receptbelagda läkemedel som enligt lag och utan förbehåll ska lämnas in på apotek. Det måste, en tub gör väl inte så mycket? Prokten. Ja, just det. Vi har bytt. Prokten mot analklåda och fistlar i anus. Prokten hämmar analt läckage av slem som orsakar klåda i ändtarmen. Detta, det är kemiska produkter, Fredrik. Men du, det stavas utan att... Det bara kom till. Hur fan kom den analklådan? Bara kom till det. Lugna ner det. Det kanske inte så många som vet om. Efter år av forskning har vi nu tagit fram Prokten mot analklådan. Prokten suger upp det anala slemmet. Prokten lindrar och tar bort kliet. Jag tror jag tar ett litet kort i alla fall. Men vänta nu. Jag höll på att glömma det viktigaste. Hallå! Ja.
jag har två dockor och 16 tepåsar, en jävla massa pasta. Hörrni! Vad jävla dockor är det? Limmet. Jag är silver i glittret, över snön, över solsken, över mogen säd. Jag är stilla regn. Vad är det här? 6,7 kilo hundavföring. Ha en bra dag. Vi snackar om El Clasico på lördag. Ja, El Clasico. De är bra. Och är det okej att lukta någon annan i rumpan? Vä? Fyra vänner. Så vad är det som har hänt här inne?